Harry här. Din hemska dödsknark, mord, nazist, kommunist, kanadensare. Kanadensare? Vad i helvete sitter du och säger? Ja, då har du inte sett den där svingarna bilden med dig. Vad står det? Shut up you communist Nazi you. Go back to Canada. Åh ja. Och sen liksom typ kanadensiska flaggan fast själva lövet utbytt mot ett mishmash av hakkors, hammaren och skäran. Körde du ju rakt in i gröten, i och för sig verkligen har tagit det här nu. Yep. Så då tar vi och kör till SME istället. Klaga vad? Inte med det här kallet. Mitt blir också bara svart. Jag tog uppdaterade såsen. Bara refreshade vilket... vad det är för någonting den ska streama. Fan vad mycket... Samhållst var det på jag där. Det är värsta jävla campingplatsen. Det är helt omöjligt få en plats. Bussfest eller något. Precis, festival. What the fuck? Tornet. Turret deployed. Destroyed. Låt oss dra upp den där. Infiltrator. Vad fan är jag? Ingen aning. En lightning uppe på berget. On top. Nära. Och så köpte du den. Köpte var. En sån där Bahamutsk. Men den var ju ren ja. Häromdagen. Ja, ja. Jag har passat på. Jag har trött vad? På den när man ser ansiktet. Jaha. Baklaren. Men, därför jag gillar att ha Composite-hjälmarna och Dreadnought-hjälmen. Men jag tycker bara Bahamuten var snyggare i den gamla previewen när den halsduken låg upp över näsan, man ska säga, istället för bara ha den kring halsen. I concur. Så tar de istället för att fixa med den där modellen så är grafiken, visst, det är ju lättare men snyggare. Jag är så sur att man inte kan preview två saker samtidigt, för jag skulle vilja se den med camo. Ja, för det ser faktiskt bättre ut. Jag menar, har någon liten drop-down eller... Ja, du klickar i en drop-down och så har du alla diverse camo-mönster och sådana små preview-bilder. Ja, de ikonerna du ser färden så ser du liksom. Och så kan de till och med det för ett sätt att känna på. Höger upp för kullen här och så där. Som sagt, de har Redkit. Ja, men i alla fall, och sen säga att du har någon sån här att ja, har du inte kammon och hjälmen eller armen eller vad det är, så helt enkelt finns det någon knapp för att ja, köp båda. Så jag menar, har de ett sätt att göra mer pengar på mig? Kanske med någon liten typ 10% mängd rabatt eller vad nu. Penningbräten. Ja, jag hade lite problem igår efter att vi hade slutat snacka. Vi sa ju det, alltså, de vägrade släppa in mig på gymmet igår efter att jag hade käkat lite chips och rockar, precis som vi sa. Ja, no. Så att du bröt upp dörren. Ja. Men då såg de direkt att du äter chips, du är en tjockis. Tjockisar äga i tillträde i detta hälsans tempel. Precis så. Så nu får du inte vara med längre. Nej, jo. Men, blev ju en polisanmälan.
What? Nej. Ja, eller blev du polisanmäld för att du var tjock, eller? För så här allmänfarlig tjockhet. Han var rädd att det skulle smitta. Precis. Jag gillar ändå det att vi faktiskt har en brottsrubricering som heter allmänfarlig ödeläggelse. Till skillnad från fullständigt ofarlig. Hur att det gör det så? Ja, men det är liksom kul ändå att vi liksom har en sån här brottsrubricering just för när någon utplånar väldigt mycket på en gång, på något sätt. Är inte det total förödelse? Nej, men alltså, nu menar jag brotts... vad heter det? Brottsrubrikationen syftar jag på. Allmän farlig ödeläggelse. Fast det låter ju som du skulle kunna egentligen ödelägga väldigt lite, bara det är väldigt farligt. Ja, det skulle vara en fara för eller en fara eller potentiell fara för allmänheten. Exakt. Lite som det att du kan ju drömmas för mordbrand även om ingen dör, just för att någon kan ha dött. Vad är det du försökt till mordbrand? Och den där killen stal jag så hårt. Säg Kathleen med, så blir jag nöjd. Sluta ha saker i vägen för mina skott. Alltså jag vet inte, sådär minimal, alltså hälsofarlig ödegörelse, det borde liksom vara det här. Ja, annars hamnar du väl i sig inom vem, mordbrand eller skadegörelse eller vad som. Nej, jag kommer att tänka på en NO-lärare som hade prov i, vad fan var det, typ miljö, vad så kallar det. Och så var, ja. Och så var det svarsresultaten, det var ju intressant i en del fall. Så var det liksom, ge exempel på liksom sånt du inte ska, ja, som liksom behöver sorteras eller hur det nu var liksom. Ja, men du vet, liksom sådana här standardgrejer som, ja, nej men plast, elprodukter, uran, avföring. Liksom, ja. Ja, vad var det Emil sa förresten? Nej, jag såg den nya killanimationen. Ja, eller du menar den nya... känns lite mer minimalistisk ytmässigt. Ja, den är lätt att se. Den puffar till lite så här häftigt. Så man får en liten... Ja, men det är... Okej, du kräver inte mycket av livet. Ja, men det är ju det liksom. Sådana kill pop-ups måste ju fan vara designade av psykologer egentligen, med tanke på hur tilltalande de är. Det är lite skrämmande egentligen hur pavlovianska spel har gått och blivit. Japp, titta på COD till exempel. Ja, men där är hela spelet bygger på det. Där har du ju knappt något eget spelvärde. Allting handlar om siffror på skärmen. Ja, men det är liksom, vill du ha en bra konsol-shooter, i alla fall om man sitter på en Xbox, så är ju Halo 3 mycket bättre. Rent spelmässigt. Just det roliga var jag sa nu, var ju uppenbarligen Halo 3 mer poppis än Halo 4 på Xbox Live. All aboard! The Love Train. Follow the Zerg, eller ta oss bort till Rashno Watch Tower. Ja, det är inte så kul att hänga med den här Zergen vi möter ju knappt. Så de ska lägga Marcus, att det är liksom dig vårat lilla våldtäktsbuss väntar på. Jag tycker vi ska dra österut. Jag tror vi gör det genom att köra rakt fram, va? Nej. Köra tillbaka och sen vänster. Nu säger vi kan ju köra av, vad ska man säga, sydöst och sen i kostningen ta norr ut mot Rust Mesa Lookout och sen kostningen. Eller norr ut mot Rust Mesa österut Rush. Jo, men det är just där har vi den där fina lilla övergången. Eller, vad säger jag, övergången, tänker jag på fel ställe. Jo, jag tänker på fel ställe, men ändå att vi har ett bra ställe att stå på. Splitter på väg ner. Beam. Ja, just det, de har ju uppdaterat eldeffekterna med älvarna. Frågan är, kommer man upp här, tror ni? Det kanske du inte gör, nej. Eller, nej. Nej.
Hade det varit jag med en snöskoter hade det gått jättebra. Härvid kan du nog inte heller, det är nog för trångt. Jag var inte säker på hur, hur mycket har du i motorn? Jag köpte bara ett. Det kan göra rätt stor skillnad. Jo. Skynda, skynda, nu är det bråttom. Nej. Nej. Det gick inte som du väntade. Men det viktiga var att ni försökte. Sen kommer en liten fin dvärg och vi leder bort personen till fängelseområdet. Där de blir kvarglömda. Och sen kommer Gunde igen och säger att ja, då är det rätt. Förresten, vi har försökt få tag på nycklar. Men om ni nu ändå måste sitta här på nycklar, varför inte när han försöker köra upp, köra, skynda, skynda, ingenting omöjligt på folket. Lite osäker på vilket... Det är perfekt. Mot Crimson Bluff. Nej, okej, okay, oh fuck. Vad är det du pratar om? Är du rädd för något? Ja, med tanke på att vi har 1-12 personer här och de har upp till 48. Men vi har ju lite hjälp på vägen. Och sen så är det ju en sak som gäller. Med och döda. Vänster. Vänster. Nag Rider. Okej, vi fokuserar på vänster först, tror jag. Bestämt. Ja, jag fick ju fan här. Ja, snipe oss. Där. Wow. Alltså det där basilisken är rätt keckig. Ja, höger. Där liksom. Höger, vänster, vänster, vänster. Sådär ja. Två basiluskar i rumpan gör ont. Ja, nu tar jag sen det där mot vanligt. Okay. Vänster. Vänster. Två stycken. Han skjuter på sig med ett AI-torn. Det ser jätteskoj ut. Japp. Jag ställer inte här så kan jag reparera den här också. Okej. Okay. Det kunde inte jag, så du blir med. Högersida är du... Fan flyger. Hur är skottläget här? Kommer tyckte tåg om jag ligger på rätt eller helt fel åt helvete. Ja, vi är jättevångbord för folk kommer upp på stenarna. Ja, jo, jag vet. Men är det jag lämnar upp i alla fall så... Det känner jag mig duktig. Det är bara det som sagt att eftersom jag har rätt på den nu så känner jag att det är rätt bra att... Du har... Skydda ursan. Ja, jag har en... Lightning. Lightning. Ja. Det är en uppe ja. Mellan. Kan ha Max på vägen. Lightning ner den. Nice. Ta ner där, bra bra. Engine ner den. Om du kan köra upp lite mer åt vänster. Alltså på andra sidan om Sandras. Hur menar du då? Alltså så att du är på höger sidan om Sandras så kanske vi har mer skottläge mot Max som helst. Ja, den är död oavsett. Okej. Okay. Nej, det är en typ. Det är, jag hör den nämligen. Okej. Okay. Ja, jag kan försöka. Men så jag tänkte att man står rätt fint här på skydda. Vi har en NG bakom oss. Mm. Ja, men jag står här en liten stund så kan jag köra där, skydda. Ja. Vid behov liksom. Sen så ska vi nog inte stå för nära om någon droppoddar på oss. Jag tänkte man köra upp på läget här. Mycket folk innan. Jag har väl aldrig hört på maken. Hörnet. Springer en vänster mellan stenarna också. Missar honom precis där. Skitsamma. Akta dig slarvor. Jag hade i alla fall en jävla sniper, så jag är nöjd. Var tog Maxen vägen? Den är inne i huset. Ja. Uh,
Kille uppe, rakt upp där. Ja, jag får flytta tyvärr. Jo. Det är bara att flytta. Fortet finns överallt. Jag kanske ska sluta med byter till engineer bara. När du är tillbaka, jag tar och gör det, men faktiskt. Ja, just det, sen har märkt att terminal och sånt laddar mycket snabbare. Men det är inte kartan. Eller ja, kartan laddar snabbare, men det är som att multiplicera med noll. Ja, men säg i alla fall equipment-terminalerna verkar ju vara utan att de behöver synka med servern. Man ska säga att det ska ta tid och skit. Kom, kom, motherfucker! Och så åker vi inte ner på andra hållet. Tycker du är känslig? Sandro körde ner runt ut side. Sidan där. Ser den. Jag är dock orolig för Sandro så jag kommer att dra ner. Yes. Så försöker vi att inte välta. Så, nu kan vi skydda den med lite extra sånt också. Lite extra rep. Hade varit jättebra om den hade haft ammo på sig. Ja, det hade den. Jag ligger på 214 extra. Vadå? 130 extra. Ja, fast Rust Mesa är våran. Det är ammotorn där borta. 200-300 meter något. Mm. Alltså bara få upp sand runt någorlunda. Kom bara en sådär. Ah, stopp. Stanna, jag stanna. Bara vill följa med. Ta honom där kanske. Höger sidan. Yes, just det. Det är lugnt. Ja, tack. Jag ville följa med. Brum brum, motherfucker. Ja, alltså, jag tror att han vill tillbaka till ammot. Så, det tror jag inte. Vi måste ha kulor till våra vapen, förstår du? Jag fick en lock-on, så jag vet inte vad det var. Jag vet inte, någon som tittar ut ett jäkla fönster eller någonting med tanke på hur kort det verkar vara. Nu är det lock igen. Upp! Två stycken tog på oss. Nu kom den. Så. Oh shit. Nu ska vi försöka rädda den sanden. Killen där. Ja. Du är det inte oss på det? Nej, akta nu. Han får ju fan undan liksom. Who? Ja, alltså killen i vaxen liksom. Jag ställde mig inte iväg för att han skulle stå där och tro att det var någon jävla semester liksom. Reparera den maxen? Nej. Va? Nej, nej, nej. Det gjorde du inte. Det var det jag som gjorde. Jaha. Han stal ändå vår. Vilket av oss han är. Ja, vi har full mamma antar jag, så vi kör tillbaka. Så jag tror jag. Kan vi dumpa av honom där? Jag låser den till skott. Så vi har kört fram till sanden, för då är han skyddad. Va? Så du tänker dö via tänka sig. Se om han är hövlig nog att stiga ur själv. Nej. Jo, han byter plats med mig. Okej, okay, jaha. Ja, jag vet inte riktigt vad han ska köra och åka runt i en maxkostym. Okej. Okay. Magrider på vägen. What? Ja, vägen ner mot torret. Ups. Den flashade upp radarn, men jag tror att den kan ha exploderat rätt kvickt. Ja, nu gick han ut. Så nu skulle du gå och köra över honom istället?
Ja, men du är en hövlig som jag är. Sucka! Alltså, du låter inte tillräckligt. Bam, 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 bam. Jag menar, tänk dig liksom, du har inte bajsat på 2 veckor. Och nu äntligen så får du gå på toa. Det är den nivån. Side, uppe mot vänster eller vad det blir. Jo. Jag har ingen aning om hur vi är. Jag är reparera lite så blir det nog kanon. Ja just det, nu har en sån liten grunka moj på. Och Sander där borta. Inte nu längre. Jupp. Jag såg någon som sprang ut på mellanvåningen, man säger där. Jag vet inte vart han tog vägen om han står bakom skölden. Troligtvis. Oh, det kan inte vara kul att vara den spelbanden. Å andra sidan missade alla, men ändå... Oh, folk! Oh, den dog lite. Han ska ut och slänga ett lite armar här bara. Och slänga iväg den här. Ja, det har jag fixat det faktiskt. Om mina prototype där jag slängde ut den precis jämt. Nej, jag tror jag slängde ut den i ett annat ställe. Oh, oj! Där hoppade jag ut den. Ja, rakt framför oss till och med. Mm. Om vi ska bara försöka köra över. Lycka till med det där, säger jag bara. Hur har han tänkt? Har han tänkt att det här ska funka? Ja, för det kommer inte göra det. Nej, det kommer raket. Sight till höger om... Nej, kör iväg. Ja, perfekt grabbar. Bra östägda. Ja. Nej, men tycker trevligt spelet flyter på bättre och bortsett från att Uvit verkar vara omgjort för att vara så svårläsbart som möjligt på de flesta sätt. I alla fall så är en grej att retar man sig på den nya fonten när det är rätt lätt att byta och det är sanktionerat av Sony med så. Som det mest bara byta en TTF-fil efter att man har startat launchen. Yes. Ja, okay, så en screenshot av någon som vill då köra en Comic Sans. Bara för liksom, ja. Det stod till och med i texten skriven av han Smedley. Det var massor med beta-instruktioner, men vad som man säger just fontändringarna är fortfarande okej och funkar allt. Så var det där liksom, ja, så nu spelar du, kan du sedan spela i Comic Sans. Nice. Det är som man ändå vet, oj, vad vi är för perversa svin. Nu råkar jag skjuta våran sniper i ryggen där. Fullt befogat i och med att han snor våra kills. I och för sig. Nu har jag ingen omladdningsambo längre. Nej, det... Märker som de är lite mer aggressiva med texturlods. Men, ja. Man får göra vad man måste göra. Antar jag. Jag gillar ändå att jag har nu... på high på allting och ligger på runt 30 med stream. Jag sa att jag skurrar av eftersom, ja, visibility och just nu kanske inte drar så mycket, men nu ligger jag på, om jag tittar på tornet just nu, 60. Mm. Och då har jag ännu ingen sån här superdator. Jag menar, jag tror jag la 6000 spänn ungefär på mina grejer. Och då kör jag också render quality på 200%. Jag slår på skuggorna och nu när jag tittar på tornet ligger jag på 50. Mm, mm. Eller pendlar mellan 50 och 60.
Det är nog lite sen när jag kommer nära, men ja, de har gjort en jävligt bra jobb med detta för sig. Ja, och detta är bara första också. Ja, de skulle väl göra två rejäla till på sätt. Så man får ju se vad mer det är de kan fila på. En lite positiv grej är att uppenbarligen nu har de ju grafiskt stöd för hackbara fordon med. Och att uppenbarligen i alla fall tagsen kommer kunna ha två, vad ska man säga, två camos samtidigt olika. Okej. Så vad ska man säga, en primär och en sekundär camo. Intressant också. Hur ser läget ut och uppslag? Är det trevligt? Nej, jag sitter och kämpar in i skölden så det händer inte så mycket faktiskt. All right. Kan jag ta och skjuta den här lådan så länge? Ja, gör det. Jag såg någonting i hygget bakom oss. Att ni ser. Yep. Japp. Upps. Jag har inget skottläge. Inte jag heller. Det här är en sten. Undrar vad han tänker nu. Au. Men han var någon som körde på oss. Det är väl taskigt tycker jag. Gjorde vi inte oss av med den här Sörgen? Ja, fast de tyckte väl att vi var så jävla coola att vi nog måste vara där vi är. Nu ska vi se. Servern Biolab kommer vi inte ta. Eller kanske. Eller mina servrar. Ja, servrar, exakt. Servern är en station. Just det, det heter ju så lika. Nej, det gör de inte alls. Aha. Så, nu ska jag ställa mig här. Så när Sörgen flyttar på sig så kan jag tänka jag parka mig här. Ja, fast du vet vad som kommer hända. Det är att vi kommer strejfa i vår Sunderer. Har du deployat? Va, nej, jag har inte deployat. Jag kan inte. No. Det är inom röd så. Nu är vi ledsna hästar. Va? Nej, vet du, vi kan ju köra iväg. Kyle säger det ju sig så länge. Nej, eller vi ska vänta på de mäktiga typ 40 XP eller får man säga 44-500 XP. Mm. Eller åka döda massor med folk eller sånt som... Ja. Ja. Därför att man kan... Vi säger lättja går framför allt. Ja, det, jag tror... Det är ett AV-torn. Någonting som står på oss. Ja, eller inte David, om det här går för fort. Det är bara jag ser ingenting alls. Nej. Jag trodde det var Prowlen först, men det är det inte. Jag skulle inte vara... Med tanke på hur fort det går, så jag vet inte om den Lancer. Ja. Ta reparations-XP. Det är någon som vill ha ihjäl oss i alla fall. Jo, ja. Det ser ut att vara två stycken sådana torn. Där borta. Tre. Så det är väl någonting... Ja, de har ju på sådana, men de borde ju ändå rendera för oss som vi renderar för dem. Så de räknas för fordon. Men... Gillar också hur mycket ADHD de här är. Någon snubbe bara incredible boring. Ja, vänta på en 5 minuters cap. Det är ingenting mot att behöva vänta på. Jag tror det var 20 minuter i början av Planet Side 1. Nej. Upp till en timme, 30 minuter. Något sånt. Nej, jag menar själva hacken. Ja. Var 20 minuter väl? Nej, 30. Det var ju inte så skräp. Jag tror att det kan det ha varit. Tonen var väl typ 15. Det är ju lite irriterande att säga som det. Den killen.
Nu kom det. Han vill inte byta plats med mig. Fantastiskt. Yep. Jag är framme vid rätt bro nu. Jag vet inte. Vi har en väg rider. Jag ska sätta igen. Jag funderar på om jag ska sätta upp faktiskt. Då blir nog fordonen bakom oss just turkna. Ja, de kommer nog förbi just. Om du inte präktar dem vill säga. Sen är detta rätt drygt ställ och spån om man ska deploya. Ja, nej. Kör hög upp. Ja, jo, fast det är ju det. Ställa sig högre upp så sitter man plötsligt i skit. Och så. Fast det blir bra skit. Med mycket äck och våld. Vi gillar våld. Det är som Sunde, han tycker om våld. Vi ställer oss typ här kanske. Det är ju flera spån man har. Ja, fast fan, det är allting här uppe är ganska nära spånen. Ja, fast nu är ju spånen precis här runt hörnet. Sluta vara så gammal. Alltså, jag försöker inte vara negativ. Jag försöker liksom poängtera det. Bara så att du är medveten. Det var bra säkert. Och är du medveten om detta faktum så kan jag helt och hållet acceptera det. Ja. Jag tycker det är lite så här roligt. Ja, men det blir kul när folk så här argumenterar mot varandra genom att hålla med varandra. Right. Jo, det är skitskoj, din jävla tysk. Tyskan var tysk. Eller just tysk. Det, jag tycker om tysk. Fan. God, vad vackert det är. Jag har saknat att kunna spela så här. Och de med bra framerate att filma och att det ser snyggt ut. Exakt. Då behöver du bara göra en sak till och då koppla in en till skärm och starta en instans till på spelet. Och då. Spela den instansen med fötterna. Nej, vet du vad jag behöver? Jag behöver ha en skärm till. Och sen kan jag ha tre skärmar. Så kan jag göra 5000 wattix. Ja, fast sen är du väl medveten om att Planet Side 2 än så länge är skitdåligt på multimonitor. I don't care. Däremot har det varit häftigt med Track IR-stöd. Jag skulle vilja ha en Track IR, men de är rätt dyra. Oculus. Oh ja, men vad ska man säga? Oculus är ju den bra... Men det finns inte riktigt. Nej. Som en konsumentprodukt. Det finns ju ändå Track IR. Mm. Det är bara det att det kostar ändå 1500 spänn för den lilla grunken och sätter på skärmen. Men fan vad coolt det. Det finns ju med sig om du följer dyslexi. Ja, eller det finns ju det här Open Track, eller vad fan det heter, ja, som vad ska man säga, du kan få med webbkamera. Sen är det ju bara om det är lika bra som Track IR. Ja. Nej, men jag tänker på att det finns en som gör massa armavideos. Han är ledare för ShackTac, som är en stor armacommunity. Och han är lite bundis med Track IR, så han kan erbjuda det 10% rabatt eller något sånt här. Ja, det är rätt nice. Om nu för att svara Slarbar till slut, så han undrar vad, så han inte behöver undra vad fan vi pratar om. Track IR är en liten grunka du sätter på din skärm. Den använder väl en IR-kamera för att spåra ansikts, eller vad som man säger, dina huvudrörelsen. För sig simulatorer och sånt, så att du kan säga titta runt i en cockpit och så. Och skulle jag köpa en sån så skulle det vara helt och hållet för Free Space 2. Mm. Okay. Samma sak som en 1500 kronors joystick. Vi har en sån här Cytec X52 Pro. Har jag tittat på, de verkar vara skithäftiga och bra och allt. 1500 spänn. Men liksom 3000 spänn jag skulle vilja lägga ut på pinaler för ett spel. Som har totalt snor mycket moddar och extra kampanjer, men ändå.
Men vad fan, spelet varit ute sen, vad är det, 99 har haft modder, eller i alla fall kampanjverktyg som dess, och öppen källkod sedan 2003. Det gillar vi. Så det finns ju rätt mycket som gör rätt coola grejer med det hela. Och ja. Samt att det då från första början är ett av de bästa space simsen som har designats. Vadå, ett av det är det bästa space simmet någonsin? Rent där flyger runt och skjuter på saker och space simmet. X-Wing vs. TIE Fighter. Nej. Det finns där också. Jo, finns det. Jo, men jag menar, jag har det. För fan. Så jag menar, jag nekar inte att det är bra. Men det kommer inte nära FS2. Men jag har det med expansion och allt. Jag har inte spelat på ett bra tag, men ja. Sen är det ju hur det funkar nu i och med att det inte är öppen källkod. Vilket också är en annan sak som är bra med öppen källkod. Mm. Hur kan det gå från att vara öppet till att inte vara öppet? Nej, att X-Wing vs. TIE Fighter har inte öppen källkod, så då vet man ju inte om det går att få igång på ny datorn. Om det gnäller med Windows 7 eller nya grafikkort eller vad som. Så att FS2 inte längre har öppen källkod? Jo, de kommer ju du kan ju ladda ner Nightly Builds av Free Space Open om man vill. Ja, jag måste fatta det vad det var du sa. Ja, eftersom du är väldigt tysk av dig, så det är så hemskt ineffektiv. Ja, jag är väldigt tysk av mig, det är helt sant. Jag är helt öppet med min otyskhet. Har du träffat ostfärle, Henning? Va? Ja, det är så fin soluppgång och allting. I would say, det är det ju. Och då är snälla, eller vad sa du? Ja, men liksom sätta sig med en kaffe, en ostfralla och vara soluppgång. Ja, vi har visst tagit det här nu. Japp. Jag känner mig spontant. Soluppgång, dra för gardiner och låt mig sova. Så, alltså jag skulle bara hugga dig i rumpan med kniven. Såklart. Har du inte fått höra att med min Butt of Steel så kommer din kniv bara böjas? Ja, fast du tog ju faktiskt hälsoskada där, så... Den var ju inte så hård uppenbarligen. Det var ingen hälsoskada, det var bara min stolthet. Har de lagt in specifika lockar nu? Det har de inte, va? Va? Specifika? Alltså platslocks. Så man inte bara låser fordonet, utan man kan låsa kanonerna på fordonet. Jag tror inte det. Reaver. Henning. Ta lite lugnt, jag vill bara se. Han vill se om han fortfarande kan få en erektion efter att ha tittat på den engelska drottningen i 3 timmar. Okej, nu funkar faktiskt streamen. Nice, nice. Vi har en väldigt bitter commander på Amerish. This is the Amerish division. We are currently being forced to serve coffee to the NC because no one came to help. Detta är fjärde gången han klagar på att folk inte hjälper honom på Amerish. Men ändå, på sätt och vis tycker jag det är lite synd att det inte finns en global chatt. Det är bara det att de har ju inget system för att begränsa det på ett så pass bra sätt som det var ett tag i Planet Side 1. Jag menar, du var ju ändå tvungen att vilja leda för att få command ranks i början. Jo. Sen så gick du över till det liksom att, ja, vem i outfiten vill få command XP och orbital strikes? Men det var ju åratal efter att spelet släpptes. Ska vi gå norr och ta de här små baserna? Bort till Sarva, Biolab, eller ska vi gå mot The Crown och försöka ta oss mot Dahaka? Kronan låter som en kunglig strid. Vi ligger ju på 50% av folk där ändå, så jag tror inte det blir så illa. Nej, vi håller på att plocka dem redan. Men... ja, och sen är Crown inte lika helvetisk längre. Även om jag tycker en av punkterna kunde de flytta upp närmare. Jag tycker C ligger för långt bort egentligen. Alltså den gick ju från att vara mer eller mindre skitlätt att ta till, eller ja, till skitlätt att ta, från att vara nästan omöjlig. Det mest är att vi har hela Sörgen här, så det blir att vi står... Ja, men då rullar vi vidare till...
Alla tog botten och wing. Ja, det får visst, vi vara det. Vi har viss numerär underlägsenhet där, men... Om, ja, vi kan väl förstärka vi Snake Ravine i så fall. Ja. Och sen får man ju se mycket av Sergen som tar sig vidare nu. Resten på... Nej, med död. Ja, det var... Ja, det var en stor explosion. Ja, vi har Sanders och Dickelpunten också. Så det är om jag ställer upp vid C möjligtvis, men jag har jävligt svårt att tro att det... Akta! Ja, det är så. Skulddäck. Landar den på taket där. Det är svårt att träffa honom, bara mitt i smeten. Nej, där är han, där är han. Taket? Ja, landar den på taket. Harass död ner till vänster. Nej, men i alla fall, som sagt, de har ju gjort rätt mycket med Free Space 2 nu, så det var en kampanj jag körde rätt nyligen som hade ett... Dear God, I'm good. Tower Defense-aktigt uppdrag. Kör ner för bron istället. Tycker jag du är gnällig. Och se! Gick så fint så. Ja. Helvete. Det är som att vara ute på picknick. Nu är det en picknick. Men nu blir det jävla bullbaka ut på bron. Infiltrator. Sander där. Jag har ingen mikrofon. Not staying around. Skulle behöva en repair, men kan få det. Ska bara bli av med locken. Nej då. Nej, där hade du tur. Jag hade visst lite heavy. Och när man får skjuta med raketgivare så det är samma knapp som explosionsverktyg. Nice, tackar. Men jag gjorde det inte så... Ja, jag räddade dagen, tror jag. Täcka min kropp om bara tänker göra det. Okej, jag ska försöka. Jag ska bara söka att inte... Jag kan inte skjuta på. Vi har ett NG-torn som är blockad av tak. Okej, ja, det jag har en... Marcus, vi kommer köra vårt fram här nu och täcka dig medan du går, så... Okej, okay, fair enough. Vi kan göra svårt. Ja, det är okej, ja. Ska jag hoppa in och ska gå? Stick! Nej då! Okej då. Okej, det gick sådär, men... Det var roligt. Fyra Heavys och Magrider är inte riktigt vad vi tar då. Nej, så hårdpansrar den uppenbarligen inte. Ja! Men nu jäklar, nu blir det fotstrid. De ska vi spåna i Snake Ravine eller? Ja. Jag tror inte vad Sandor över C. Hade jag vetat att de inte sett deras B-Sandor skulle dö så hade jag ju satt upp den där, men ja. Vad sa vi? Snake Ravine eller Sandor över C? Snake Ravine säger jag. Snake Ravine. Men alltså det här är ju lite av som att bli våldtagen faktiskt. Nu har de till och med bytt ikonerna. Det känns ju som att man kommer hem och så är det en tysk i garderoben som bara hoppar fram. Det känns väldigt... Ha! Det är väl trevligt. Jag menar man kommer... Angelus! Har du... För övrigt tycker jag att Angelus är ett väldigt roligt ord, men... Ja. Jo. Oj. Helvete sånt. Det här var det grejen. Har du bytt ord nu, Henning? För några rösen var det väldigt mycket penisar. Nu är det väldigt mycket våldtäkt. Nej, alltid våldtäkt. Du blev våldtagen igår också. Fan var det som våldtog dig igår? Jag kan passa. Det var en Angelus! Jag vet inte, vad var det som våldtog mig igår? Jo, men det var väl... Det var ju... Fuck Max, motherfucker! Det faktum att det kraschade hela tiden. Var det inte det? Ska vi leka med Max här? Yes. Jag var med. Det fanns ju några Max här nu. Ja, vad ska man säga? Vi kan ju inte bara minimera vår närvaro. Nej, men vi kan inte ens be om ursäkt för... Behöver inte. Ja, väl, man säger alla goda ting är tre, så... Ja.
Är det en vicka eller? Hur gör du? Nej, vänner. Du säger mig Tom Munch, det skulle man tänka på. Det var jag och en bekant och några han kände som håller på med en sån här reenactment. De två som han kände reenacta som tyskar, för övrigt och andra världskriget. Så satt vi en kväll hemma hos min bekante och pratade lite. Hjälp! Så kom vi... Hjälp! Så kom vi på något sätt in på en, vad ska man säga... Ja, Nazi-Tyskland Amusement Park. Och vad den skulle ha för attraktioner. Däribland då en Anschluss-attraktion. Där ska alla barnen få se hur man gör en Anschluss. Och så tar vi och höjer bommen. Fan, jag måste lyssna på min läkare mer. Han är tysk. Ja, men jättebra allting, men just det här hade han så jävla cool dialekt med, tack vare det. Fan, vad fordon de hade! Ja, jag har bytt ett frack. Ja, gör det. Helvetes jäkla ont han gjorde. Och där stal jag Mag Rider kill från en Vanguard. Ja, han är utanför dörren. Ska ja. Slag. Ja. Där borta är du. Akta dig nu, han kan komma ovanför. Det var en kille som är... Satsar på bro. Jag kommer stå och vakta Lightning här ingången så att jag kan. Det står även i ravinen. Jag lägger mig in här. Osa! Här nere. Jag med. Det blir ganska hårt. Okej, jag måste. Det är fort. Vi har en medic som kanske hjälper oss, eller? Nej, han sprang förbi. What? Ja. Har du hållit henne? Tossot. Nej, vi bara inte låta dem svärmas. De lär väl inte kunna få upp oss där, antar jag. Ska vi spåna på Sandren österut? Där vi bor. Det kan man ju göra och så ta en liten strikare på det. I like your thinking. Okej, nu är de... Nu har de stormat. Oh, det kommer en Reaver där. Så här på kartan. Riklar du. Norr om A. Övervåningen där. Den max är plus 4-5. Det är min tur att köra max då. 2, 3. Och så jävla hästskit. Ska jag ta lite... Fuck! Försök till att storma med granatkastare innan jag kom fram. Och så sniper han på det avståndet. Bam. Bullshit. Om det ändå... Halberden tycker jag ändå är för bra mot infanteri just för det. Men ska man ta antifonusvapen kapa av i skalan så blir jag jättenöjd och kommer inte alls elda upp alla svenska. Det är jag med. Ja, det var siffror från taket eller något. Nej, det var ju det kekivär. Jag hoppar bak på tornet som jag länkade till och hämtar mig en liten AP-prowler. Lib, harasser, något där. Ja, lippar gärna. Jo, men den lilla kuken. Ska vi? Den vänta. Toss. Kör ni in någonting? Jag tänkte jag ser ut en Paolo också, Toss. Redeploy. Ja, jag behöver ta upp en liten kant här. Det är som en harasser. Putta ner mig där. Det är som att den på något jävla sätt har vridmoment nog får trycka ner en så här 100 ton tung pansarväst.
Makes total sense. Jo, men det verkar som att de har missat lite med att ställa in ordentlig friktion på saker och ting ändå. Jo, lite. Men det verkar vara, vad ska man säga, det stora missen som de flesta spel gör med sina fysikmotorer. Mm. Och det taskiga är att det enda spel jag sett som haft så här riktigt, vad ska man säga, fysik som känns riktigt bra och saker reagerar ordentligt. Så det är jävla dumt 3 och de byggde en egen fysikmotor. Ska man göra det? Vad fan gör det ordentligt på en grund? Jo, men med tanke på att de också var liksom programmerade Jesus, så... Jag vet, jag var bara tvungen att byta kamera... Botten. Okej. Angriff! Ja, ja. Achtung, kasta granaten. Achtung, ditt skrig! Nisch, kina, en kartoffel. Ja, det är också. Ja, det är väl Dora vi sa, som så vill jag väl ja. Inte få luftrummet fritt antar jag. Jag vet inte. Ja, det är en del. Jag borde klippa, jag blev klippt av en del Dora. Åh, oh, fuck. Åh, oh, satan. Har ju alltid tur så gott igår. De är lite många. Sniping på högt avstånd. Har sina jäkla Sarons. Ja, ja. Ja, nej, jag vet att du inte klarar det, men så jag bara förbereder dig på vad det kommer bli för typ av bombning. Nej. På waypoint mängder. Jag ser dem. Åh gud, det är fan. Jag ser knappt att jag skjuter bomber längre. Jag är mest förvånad att jag lyckas överleva det där. Jag lämnar det. What? Fick du någon? Jag undrar om de har ändrat hur kulen är. Visual hostile heavy armor. Nej, jag kan inte sikta rakt ner. Nej. Mm. Okej, okay, ska jag lägga. Nej, jag vet inte om det beror på hur du har lagt det, eller... Jag har legat still. Nu börjar jag röra på mig, för nu är det lite... Ja, jo, men... Ja. Det kanske är att jag behöver sikta längre bakåt, så att jag inte kommer så pass långt bak. Sorry om det är lite... Snake Ravine känns lite så här smått kokt i bajs. Ja, nu är vi ut av... Sight. Nej, River. Hjälp, jag har en Vanguard på... I am... stuck. Brass is impressed. Good work. Ja, världens sämsta Reaver-förare. Vänta, jag har en sight också, Han vänder. Ja, han blir anfallen utav... Vilken Reaver det var här uppe. Mhm. Den här höjden vill jag inte vara på. Oh, don't shoot på dem. Alltså, det är lugnt. Jag tror inte de har sett oss. Vi går tillbaka och bombar igen. Hjälp! Ja, var, du är på waypoint, det hjälper väl annars för fan var. Jag är på waypoint, det är en Vanguard här. Ja, det är den, jag skjuter på. Kommer. Visual and hostile heavy armor. Nej, men nu är jag sådär igen att jag inte kan hålla rakt neråt. Jag vet inte fan, de har... Jag måste lusta för kanske, så här. Ja, det möjligt. Ja, det vet jag. Ta magriden också så är jag jätteglad. Ja, jag ska försöka en i taget. Bli beskjutna så det är inte helt utan rörelse tyvärr. Nej, vad heter det? Får ni flyga efter jag så kan ni försöka dra över mig. Så har jag en liten skall. Ja, han sa dra över. Oh. Ja. Du vet, det får du göra varje dag. Jag är mitt under bron. Är det mörkt och fuktigt där? Obja. Magrider på väg. Jag ser den. Vi blir fortfarande beskjutna, ligger på 60%. Det är små träffar hela tiden, men jag hinner inte regga på den. Just det. Okej, okay, oh, så fick jag precis regg. Och så blev jag beskjuten igen.
att de gömmer sig flera stycken under bron. Jag förstår det. Jag går ju inte in som du förstår. Det är alldeles nej, ja, de petar på mig hela tiden i små duster. Jag är nere på 50. Jag kommer snart behöva bryta av om jag inte ska ut. Du menar den stora bron där, eller? Jag menar den som är... Ja, alltså, den som jag är så här nästan på väg mot. Ja, precis. Där vi har lite folk vid. Ja, ja där, nu viker vi av. Nu är det farligt dessutom. Då ska vi se, fuck är du någonstans, se om jag hittar dig. Han är precis här bak. Nice. Yes. Sandra är borta. Okej, då flyger vi genom oss nu. Oh, Reavers på Henning. Kom hit. Nej. Fan. Det var för mycket Reavers. Ja, det var minst två stycken. Det var två stycken. Bak i häcken på oss. De var koordinerade. Ska vi plocka min eller ska vi skita i det för tillfället? Ja, jag vet inte. Ja, vi är väl lite annorlunda tror jag. Det känns som i det där så är det rätt farligt. Då drar vi ut en direkt så blir vi bara nedskjutna direkt igen liksom. Då är det lite att de väntar på oss. Yeah. Jag skulle säga engineers med NG-ton, med AT-ton. Det finns rätt mycket fordon. Mm. Mm. Är det från Xenotech då eller? Kanske eller det från Crossroads? Xenotech. Ja, och sen har jag upptäckt att det känns verkligen att jag inte har kunnat dricka på ett bra tag nu. Jasså? Ja, och som nu har man fått i sig inte alls mycket egentligen. Man börjar känna sig lite så här bra. Borde... Jag dricker så mycket mer. Sa du whisky? Inte whisky, rom. Eller rom, eller nu ska vi tala så cola. What the fuck är det där för vapen? Vad för något? Målsökande vapen på... deras Magrider. Wait, what? Den liksom åker lite åt sidan och sen sätter den fart mot mig. Det måste vara någon skum grej med klientside... renderingen och säga som det låter fel. En liten liksom pil, pju, pju. Det är han som dodgar fram och tillbaka och står precis vid bron. Jag gillar för övrigt att tornen fortfarande är helt värdelös att placera igen. Men? Och sen givetvis knäcker stridsvagnen mig med Saren på det där avståndet och de gnäller på att Valken är overpowered. Yep. Jag menar, så skadar något med Valken på det där avståndet får man ju hålla på och bara papp, papp, papp. Som annars har det inte en sucka med skjuten träff. Man hör ju det att man har haft flunsa och skit nu och då känns det som en halvbra idé att få i sig alkohol. Vi är ens i folk här. Åh, försök inte ens. Ja, fast problemet är ju starkt nog för döda infektioner. Så är det ju starkt nog för döda mig också. Jag säger, frågan är ju sen, du kan ju inte riktigt döda virus, som att virus lever inte så som vi förstår liv. Jag har light assault på ammotorns tornet. Han rör sig uppåt. Vi har en pop också. Jag säger, jag tycker det är skitcoolt. Egentligen bara virus har de ställer till en massa för oss. Vi blir sjuka och kanske dör och allt det här. Och de lever inte riktigt. Över dig, Torsot. Finns det en light assault någonstans? Menar du på det där tornet med baneren? Kanske, ja. Ja, där uppe någonstans. Okej. Har ni hittat honom? Nej. Jag bara sköt lite och se om han skulle bli intresserad. Men han svarade inte på mina raggningsrepliker, så... Jag började överfundera på om jag är det så att jag är oattraktiv, att ens inte tycker om mig helt enkelt. Så började jag känna mig lite ledsen. Åh,
Åh, oh, vad jobbigt det är när folk ska hålla på och decloaka bakom en. Även om det är det egna ljudet så känner man bara, han borde kanske ta och skjuta. Om det var någon i tornet så tror jag faktiskt inte jag att han är där längre. Men sen man sitter i deras AV-torn där borta. Jajamän, det är bemannat. Sänker man sensen och drar fram sitt AV-torn. Åh, ihjäl han! Har du skott ifrån slag? Ja. Holy fuck, någonting sköt! Snipe bakom. Den röda spårskott. Vad fan? Det ser ut som röda tracers mot dig. Det var det. Men i alla fall, du ser mitt AV-torn som står här. Mm. Och så sköt jag mot deras sånt antitanktorn som är borta i basen. Och jag träffar och har ihjäl på första skottet. Och jag känner mig så duktig. Du är duktig. Ja, klart jag vet slå bara. Ska vi ligga sker? Inte så duktigt. Men om du får vara stora skedan. Ah, fortfarande inte riktigt så duktigt. Men om du får kalla mig din gurka. Gurka? Ja, jag kommer inte på något annat. Skulle väl vara där. The enemy has heavy armor in the area. Jag fick för övrigt klä på en kondom på en banan igår. Ja, spännande. Okay. Det kanske inte har något att göra med en sexualundervisningsklass då, eller? Ja, nej, jag var bara på skojskull. Ja, okej. Nej, det var en av de här oanade perksen som ingen berättade för mig att jag fick göra det här jobbet. Vad är det du jobbar med? Fritidsledare. Aha. Fan, jag tänkte också att jag kommer att tänka på det sen. Det hade varit så mycket roligare. Vänta, vad sa du för yrke? Eller vad det var? Fritidsledare. Ja, jag menar mer vad här personen jag inte kan IRL-namnet på och som det låter lite fel att säga ett kvinnonamn för hela tiden. Caitlin. Henning. Henning, jag ska försöka komma ihåg det bara jag. Du har en... Jag ser dem, jag ska försöka se fyra om jag kan. Håll honom sysselsatt bara. Jag har inte gått honom bara för guds skull. Kan du sluta strafa ditt jävla med? Träffa inte mig nu för fan. Nä. Skjut honom från vänster sidan. Det var nära. What? The enemy has heavy armor in the air. Och så boostar han iväg. Ah, ja. Det var det han inte gjorde. Nice. Good job. Jag tycker ändå intressant nu. Jag tittar på dig när du styr runt den där. Och de animerar bara armarna. Det ser jätteroligt ut. Vilken... Jaha, ja just det. Jo. När du sitter på AV-tornen eller sådär och de flyttar bara armarna och inte gör något med kroppen. Kan du drumpa en ammo-pouch också? Nej. Nej, det är snällt. Ta be mig om det slav! Vad heter jag? Nej, det var bara jag. Jaha, okej. Jag menar Halo hade skitsnygga sådana animationer och det är ett Xbox 1-spel. Eller vad ska man säga, bara Xbox nu i och med att den nya heter Xbox. Vem fan tyckte att bara, ja men det är vår tredje konsol, vi kallar den för 1. Xbone heter den andra. Ja, det får ju heta det eftersom att kalla den för just 1. Nej. Alltså, vem som tyckte att det var en god idé borde liksom dumpas på Arktis iklädd hårt som isbjörn. En levande isbjörn. Då har jag en bättre historia åt dig som du nog kommer uppskatta om du tycker det är korkat. Du kommer ihåg gamla Ullevi. Nej. När den
När den byggdes så hette den bara Ullevi. Okej. Okay. Och sen byggde man nya Ullevi. Och då ja, så blev det gamla Ullevi då, ja. Ja, precis. Och sen skulle man fixa till den och bygga upp den och göra den jättefin och modernisera den. Och då tyckte man också, ja, då måste vi byta namn på den. Så man anställde en så här som pysslade med språk och PR och sådana här grejer. Pröjtade de 50 000. Kom på ett bra namn. Kom tillbaka ett par veckor senare med gamla Ullevi. Alltså jag hade ju bara tittat på dem och frågat om de ens hade tänkt att de ville bli få liksom kunna få fakturera en, eller om de bara trodde att allt var ett skämt som... Men de fick sina 50 papper. Ja men för fan. Alltså jag hade kunnat liksom det att om de fick en 10-20 någonting som de fortfarande antagligen spenderat en del tid på det, men har de inte producerat någonting? Akta bakom vem du nu är som är där uppe. Ja, det var jag. Han hade hjälp mig. Jag fick in några träffar. Jag var med en dag. Min kamrat som var med mig var helt, ja, som man säger i militären, verkanslös. Kef. Den gillar jag. Jag har ingen jävla aning om hur, men jag lyckas dra ihop 80 certs idag. Ja. Det är kul med överraskningar. Nej! På tal om överraskningar, en sak man nästan ska överväga. Alltså det är ju kul när man blir överraskad av tårta. Eller hur, liksom du bara, du är någonstans och så bara, oh, tårta till mig, wow! Det visste jag inte. Det är jätteskoj, eller hur? Mm. Ja, det kan jag inte vara. Jo, men i alla fall, det du gör då är att först fixar du ju ingredienser på en tårta. Och sen tar du råhypnol. Och sen så bakar du en tårta. Eftersom råhypnol har ju utöver den effekten att du somnar av det, så har du en minnesförlust på, jag tror en timme eller någonting sånt. Vilket gör att du inte har något minne av att ha bakat den här tårtan. Tack kära medic för att du inte gjorde någonting. Jag kan ju ärligt säga att jag hade inte velat äta en tårta som jag har bakat på rohypnol. Ja men då, överraskningstårta. Det kan ju vara något lätt som en kladdkaka eller någonting bara, jag menar. Ja, men jag hade hellre bakat tårtan för att sen tagit rohypnol. Jo, det funkar nog förresten eftersom att du somnar väl relativt kvickt på dem. Jag hade väl en halvtimme, vad fan det är. Ja, jag tror inte. Om inte snabbare, men ja. Men som sagt, minnesförlusten. Tack för att komma. Jag hade blandat ihop något annat, men just det att minnesförlusten sträcker sig till innan du fick i dig skiten. Så ja. Jaha, du menar alltså inte att man ska baka in råhypnolen i tårtan? Nej, du ska ta skiten och sen... Eller ta skiten efter att du gjort direkt efter gjort tårtan. Sen så däckar du av, du vaknar och bara pam, en jävla tårta där! Liksom... Och det kommer från ingenstans. Jävla coolt, inte det. Man ska alla ha ett till en miljon. Har inte gjort några sådana här konstiga bier. Man gör konstiga saker när man har tagit dem. Jag tror väl det är något så här att man kanske blir mer medgörlig och sånt i och med att ändra till poppis date rape drug. Så... Du kan bli blind. Jag tänker om du tar den alltså, i medicinskt syfte att du bara liksom gå i sömnen och göra massa konstiga saker. Vad fan, alla mediciner där, jag menar mina antidepressiva har en bieffekt som där det antitank står liksom rakt på. Det står koma. Ja. Jag har inte haft någon koma än, så jag inte såg. Nej, Zoloft tror jag det har bieffekt. Ja, det är den jag tar faktiskt. Zoloft? Ja, eller det heter ju sertralin, det aktiva ämnet, men Zoloft är ju, det var ju det första marknadsförda namnet på det när Pfizer introducerade det 1991. Shop, shop! Var det väl? Ja. Jag behöver antitanksaker på min plats nu. Men det har inte jag. Men det har jag. Det finns en sån liten tablett som har plötsliga dödsfall. Det låter ju festligt. Ja. Nu får vi inte... Arrgg! Too late. Varför har vi en tank som kör iväg norrut?
light på väg. Du? Det är en Horace. Okej, nu förlorade vi en Sunder och kommer bli ihjälskjuta på grund av Horasos. Var är ni? På väg? Det är nej. Foggy, han har varit så jävla hård. Ja, men i alla fall så Loft har ju en rolig lista med bieffekter i alla fall, och så har man känt av lagom många av dem. Diarré till exempel. Ja. Det var några veckor där jag oftast fick gå och skita rakt efter att jag ätit någonting. Och det är någon bakom dig, Emil. Yes. Infiltrator. Ink. Yeah. Ja, jag läste en intressant sak om det förresten. Jag har precis skrivit en. Om stress och depressioner och träning. Där jag hittade en vetenskaplig artikel där de hade visat att fysisk aktivitet i sniper på klippan ovanför oss för folk som är depressiva, right, är minst lika effektivt som SSRI-preparat. Ja, det är så konstigt att tänka på att, vad som man säger, tillräckligt intensiv träning för en individ frigör ju endorfiner. Så. Ja, oh, ja. Man säger, saker, men det är ju liksom det, jag har ju blivit ordinerad, vad ska man säga, motion. Mm. Sen är det att man ska ha någonting som är lagom för en så att man inte tar ut sig för mycket. Man... Ja, Slagborg, kommer du hit, bjuder vi på kärlek. Ja, så då kommer jag på direkten. Bra. Vi har folk bakom oss, eller det kanske är snipern. Om man är typ vid vägen, säger ja. Så. Ja. Hela poängen med den artikeln var nog att det var en medelmåttig motion ut och gå. Jo, men det är liksom... Ja, det är vad jag har blivit ordinerad mer eller mindre. Så jag går 3 kilometer om dagen. Som där nu till från jobbet. Så det passar in. Utan att jag behöver anstränga mig extra. Men... Mm. Nej, men det låter skitbra. Då tar jag ändå det där hyfsat snabbt. Det är ju som sagt, jag har drygt en. Lite ammo också. Kilometer till jobbet från busshållplatsen, och då tar jag på en 12 minuter. Lite box. Ja. Trots det att jag röker, så är jag rätt nöjd. Mm. Ja, det ska det vara. Där finns andra som undrar bara, vad fan? Någon mer där? 200. Vanguard. Ska vi gå oss mer längre ditåt kanske? Har du velat ha något annat? Då så. Österut. Mm. Eller Caitlyn, västerut menar jag. Oh, vi har en lightning precis norr om oss. Men. Inte mot. Enemy transport spotted. Au.
sniper upp. Vad var det för jag gick liksom? Över sniper från basen. Men kommer vi, har vi möjlighet att ta basen då? Du menar van? Ja. Ja. Nej, eller ja. Jo, det har vi just. Okej, charge! Ah. Ja. Ni stora killar först. Jaha, okej. Okay. Ja, så länge man... Ja. Ni får ta det lite lugnt. Marcus, så länge jag är proteinshaken och går längre bak, han menade till dig. Han sa faktiskt stora killar. Så, en sniper skrämd. Gott. Nej, det var vad han skrämde där mot en ingenjör. Det var vad han skrämde. Vänster! Ja, säger han vänster så tittar jag åt höger. Nu känner du duktig. Mycket folk in i det här gummet. Jag granatar, akta dig. Okej. Okej, in. Ja, eller så går Caitlyn bakvägen och tar dem i ryggen. Det funkar också. Det var tanken. Det var ju vad lite här. Nej, det var... sorry. Det gjorde nog lite ont. Det var inte meningen. Mm. Därför jag brukar försöka basha dem bara när de är så nära. Ja, jo. Reaktionen är snabbare än min hjärna.